Hallå. Är det Supreme tröja? Supernation. Supernation. Okay. Tung tän. Jävlar, vi är på Hornbachen, jag och Andreas. Ska handla till kalten. Ja. Ska handla plankor. Och bräder. Vi gör inget annat än snickrar nu. Nej, vi, det är nya. Det är K och jag på träslöj. Snickers grav. Ja. Nya, det är det nya. Kommer snart klibbor. Vi gör även jobb. Ja, vi gör jobbet annars. Det kostar. Du tänkte inte på att städa här innan du liksom... Men det ska slängas. Här eller? Ja. Det blir åter min. Så vi ska ha några sådana plankor och sen ska vi ha några pinnar också. Nu fattar han. Hur mycket skrattar när du står där i videon sen? Faktiskt rätt så mycket. Tungan ut allting. Står han och skriver här. Skriver ner numret här. Sist fick jag påbackning för det var fel siffra. Nej. Men det var rätt siffra, men det var hon som läste dåligt. Okej, det var inte du som skrev dåligt då? Nej. Nu har vi tre sådana här, för två till Andreas och en till Kalle. Ja. Då vet ni det. Ja. Ska vi handla plankor? Nu ser jag här borta högen så välter jag Andreas precis ner allihopa. Hur många har vi nu? Åtta. Två till då? Åtta. Alltså bilden är precis typ Andreas i Price så jag går in den här. Kolla så här, det bara snear mig, hon bara snear mig. Jag vet inte vad det var. Välkommen komma. Ja, komma. Ja, då är vi här igen. Och bygger bänk till Andreas. Han ska ha en lite högre bänk än alla andra. Varför han lite finare än alla andra? Nej, varför egentligen? Så du är lite finare än alla andra? Lite finare än alla andra. Lite finare. Här är 7 cm längre än mig. Men bänken ska vara 20 cm längre än mig. Nej, 17. 17. Högre. Överkomstiga lite. Och så ska han ha flytande hörn här. Undrar fick den idén ifrån. Ja, vad fan står jag still? Jag har max zoom inne. Jag snipar dig. Det är för att vara det här. Ja, vi är en bänk till. Så ska vi börja skivan där nu. Så allt annat klart. Men det högst in i helvete. Så man kan stå och hänga hur bara som helst. Bygger du flytande hörn, Kalle? Nej. Är det snett? Ser jag någonting. Är det bra då? Flytande hörn här som fan. Flytande hörn som fan. Vad fan är detta? Nej, tanken är att vi skiter driftning helt. Ja. Och så ska vi börja med dragracing. Detta är då den nya. Ja. Så det blir inget med driftning med denna? Ja, dragracing med två mönster. Ja, det är lagom. Och så slicks på det, det är kanon. Men det säljer det. Ja, för fan. Det ser ändå maffigt ut alltså. Nu är det mycket luft i det så nu ser det kanske inte så coolt ut. Men det är ändå. Andreas, bygger vi för jävla höga bänkar? Det är helt skit, det där är för högt. Det är alldeles för högt. Alltså, ja, men nu är det fan inte det. Det är precis att jag når den här. Ja, precis. Och nu står det ändå på pall. Ja, jag står på en 30. Ja, det är för jävligt alltså. Kalle ser lagom höjd, kolla här. Kolla en lagom höjd det. Ja, kolla. Står han här. Det är för jävla. Jävla alltså, högt. Hur kan man bygga så högt? Man kan inte bygga så högt. Alltså, det är precis vad det är. Det här är sjukt. Var är ljudet? Andreas bör ha svalt ett andra ljud. Vi ska titta på det här. Där är det. My god. Sätt andra fall. Den svalde den som ingenting. Som ingenting. Det var 5 mm på varje sida här. Ja, lite dåliga ljudlager men alltså det är bra. Fy fan vad sjukt. Den svalde den. Vi tänker att vi har med nästan svart. Ja, du får köra med den. Ja. Svinpett. Nej, men skojar du, det är fel helvete på dem. Nu fick man med morfar mode. Dagens ungdomar, vad fan är det? Ska jag ju lite helge på skallarna då? Skallarna. Känner du det här? Skallarna. Atomaträet, det är morfar 2 här. Ja, det är spark. Va? Spark. Det kan vara helt mycket bara så. Jo, ha det. Det är
Jag får gärna, kör ett. Idag är grymt bra dag. Jag har fått massa delar. Jag har fått delarna från norrmannen till SR20. Mitt adapterkit ligger i affären, ska hämtas. Och sen så har jag fått paket till klistermark och sånt. Så att idag ska vi köra att hämta hans paket. Sen har vi en låda med SR20-delar här. Sen ska vi vidare och hämta två paket till. Men det kommer inte till samma ställe såklart, för det är i posten, så att vi ska sprida ut dem över hela Helsingborg. Nu har vi hämtat sista paketet här. Det var bara lite grejer till klistermark och sånt, så det är kul. Sitter här och öppnar låda till och pratar med Andreas här. Så vad är denna? Detta ska vara från norrmannen. Det ska vara en massa SR20-delar denna. Här var en massa kläder och kalsonger, Andreas. Helvete, vad en tygare. Det var ju hur mycket dukar som helst i garaget. Här har vi en generator i alla fall. Här har vi något annat som ser ut som en startmotor. Så bra. Här har vi främre sån där remhjulskille. Men hade vi redan en ju. Nej, nu har vi två. Och sen här har vi skvallplåtarna som är trasiga ju. Vad bra. Och en jävla massa skruvar. Här har vi en låda till öppna. Oj, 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 vad fint detta var det. Ja, jättefint paketerat. Här har vi en liten låda. Det var ingenting i lådan. Har man bara sagt det är tomlådor för att fylla ut platsen eller? Ja. Ja, ja. Upp, det var ju bra. Här har vi ett jättefint svänghjul. Helvete vad fint det var. Fattar du med dig själv? Nej, jag fattar med mig själv. Jättefint aluminiumsvänghjul. Satan vad fint det är. Här sitter till med till lager här. Fy fan vad fancy. Varför ligger här en Cola originalkost? Har du varit i min bil? Jag har varit i din bil. Ja, då har du fan varit. Ja. Jag la den där till bättre tider liksom. Jag är farlig. Här har vi ett litet utramslager. En lamell. Och en tryckplatta. Jag glömde visa den här. Det är då själva laptopplattan. Som ska sitta bak på motorn. Helvete vad tjock den är. Det är bara detta. Så då har jag kastat alla kartonger och lagt in allting här nu. Så ska vi köra till garaget och möta Linus. För han håller på att flytta nu. Till oss, inte den gamla Linus, den nya Linus. Så vi kör ut här för han har fått sin nyckeln. Så vi kör ut här och öppnar till honom. Så han kan bara lasta in sin grej. Ses då. Tack, ja. Tack så mycket, detsamma. Får du ha det bra med dig, fy fan Denna videon kan vara lite konstig bara för att den är filmad under flera dagar liksom. Men du ska slipa ner den här så att vi kan nacka. Ja, den ska maskeras med. Allt detta här ska maskeras av och ja, den ska maskeras med. Så jag ska slipa och maskera. Jag vet inte riktigt vilken ordning, men jag får se. Så vi ska bara städa av lite här och sen fan vad jobbigt det är att prata om att ha musik. Städa av här. Och sen så börjar jag slipa, så jag tänkte vi kör lite timelapse med lite skön musik, så får ni bara hänga med. Så då har jag slipat det mesta, sen ska vi göra min favoritdel och blåsa av allt annat. Där är det mer slipning och mer som ska maskeras såklart. Dörrarna och takluckorna ska maskeras, men jag gör inte det. Jag har inte gjort det nu som ni ser. Bara för att jag skulle kunna stå där i och... Men nu ska jag i alla fall blåsa av den. Man kan hitta blåsa tycker jag.
Så det var det mesta slipat. Dessa ska också slipas och målas nu denna gången. Men jag tar klockan också. Så att jag har lite annat, men jag tänkte bara göra det nu så orkar jag inte filma. För det tar så jävla lång tid om jag ska ta filmen. Så jag tänkte bara göra det. Och sen så kan du nog se det när det är färdigt. Ses. Så jag har gått och lyssnat på vad är det? Skogsby del 2 tror jag det är. På en Roaders podcast. Bästa podden någonsin. Måste in lyssna, jag har varit med. Så nu står den här. Jag ska täcka hjulen och där bak också. Man sätter på dörrarna, täckte dörrarna, täckte takluckan från insidan. Så blir det. Ja, slipat ner det mesta. Jag har säkert missat någonstans. Det ska jag också täcka sen. Jag har inte orkat bara. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra här innan. Om jag ska lacka in det där eller om jag ska täcka på insidan. Sen bara lacka. Jag vet inte riktigt. Vi får se. Men så här ser den ut just nu i alla fall. Blir jag till att lacka den nu någon gång i veckan ju. Ja. Så fort den är lackad så ska den bara in i nästa rum och sen så är det bara i med motorn direkt och allt annat. Och som vanligt så är Sven Kasper där med YouTube så att jag gjorde inget outro till den videon. Så tack för att ni tittade och kan man push på det så allt det där som ni kommer att låta den rullar vi nu. Come and push with us, cause we don't care if you don't care, so come